Hej och välkomna till en ny video. Idag så tänkte vi göra ännu en vlogg. Och som ni flesta redan vet så kommer vår YouTube-serie ut, alltså nu på lördag. Ja, den 22 maj nu på lördag. Ja, och då kommer ju första avsnittet. Ja, och sen kommer det komma ett avsnitt varje lördag i 4 veckor, för det är 4 avsnitt. Ja, och ni får se en trailer här. I denna programserie kommer vi att testa 4 olika yrken. Som får akta så de inte biter. Ja. Då kollar man alltid bakåt innan man stannar. Kolla så att det inte är någonting där. Bra, stanna! Ugnen är färdig. Ja, allt kan komma. Nu är kakorna färdig. Alltså jag förstår verkligen ingenting om bilar, så det känns lite klurigt. Vi har valt 4 helt olika yrken med väldigt stora skillnader. Detta för att ta reda på vad olika yrken innebär. Varje avsnitt kommer även att avslutas med den stora frågan. Hade du kunnat anställa mig utifrån hur jag jobbade idag? Jag tycker det ska bli jättekul liksom lägga ut det här nu. Ja, så vi har jobbat med det här så länge. Ja, vi har jobbat med det här typ sen vi började i 3:an på gymnasiet. Liksom i september. Ja, för det är ju vårt gymnasiearbete också. Ja, för vi har gjort allting själva. Vi har filmat själva, redigerat själva. Vi har liksom fixat jobben själva. Allt är gjort av oss och det... Det går jättebra också. Ja, jag är jättenöjd. Så det ska verkligen bli jättekul. Det ska det bli. Jag tycker att alla avsnitt är bra också. Ja. Tycker också det. Så de har så stora kontraster, så det är jättekul. Det är väldigt, väldigt olika jobb. Sen får man ju träffa på lite olika människor också. Det är ja, lite kul. Det är de här människorna som är med som gör det så roligt också. Vi har med så härliga människor. Ja. Ja, men det första vi tänkte göra i den här vloggen är att idag är det jättefint väder. Så vi tänker att vi ska åka någonstans och fika. Ja. Vart vet vi inte. Nej. Det kanske vi ska bestämma. Men vi kan ju börja köpa fika, det är väl steget. Okej, ja det kan vi göra. Ja, för att det är onsdag idag och vi börjar inte förrän 2:30. Men det är sjukt och klockan är 11:30 nu. Så vi har några timmar på oss. Ja, så det är jättehärligt. Det blir det. Ja, men ni får inte glömma att ta med upp och prenumerera. Så kör vi. Okej, vad ska vi ha för något? Något att dricka ska vi ha. Något att äta såklart, men jag tänker vad? Är något du är sugen på? Jag var lite sugen på Oreos. Jag tänkte precis säga att jag är sugen på kakor, så det blir bra. Det blir jättebra. Någon typ gifflar kanske. Ska vi ta det? Ja. Se om jag tar något mer också, men det blir bra. Det blir jättebra. Det blir munskydd också. Det är faktiskt bra att göra det. Och jag har köpt svarta, för jag tycker de är finare faktiskt. Ja, de är finare. Ja, men jag går in och köper det här. Vi är framme. Och vi har åkt till Norra Berget, för jag tänker att det kan vara fint att sitta vid utsikten och fika. Ja, vi får se om vi hittar någonstans att sitta. Ja. Men vi drar. Det gör vi. Ja, vi sitter här på några klipper här. Ja. Det var jättehärligt väder, tycker jag. Ja. En jättefin utsikt här över stan, staden. Ja, och det jag köpte var giffla, miljoner, sån här dricka var. Och sen var det några oreobitar. Vad gör de? Det här, gör de. Det är väldigt gott, tycker jag. Alltså det är så sjukt varmt, jag svettas. Ja, alltså det är jätteskönt. Jättehärligt. Skönt att komma ut och göra någonting. Ja. Alltså jag var typ inne hela dagen igår, men ja, men känns det bra att få komma ut. Ja, men jag får gifflarna. Gör det, och jag öppnar den luckan. Jävlar vad stek jag säger. Alltså det är så sjukt varmt, jag älskar det. Sådana här gånger gillar man distans i alla fall. Istället för att sitta på skolan och vänta på nästa lektion så kan man ju sitta här och sola. Det är jättebra faktiskt. Och kan få en liten utflick så ja, mysigt. Kan få en giffel. Här är din dricka också. Ja, och jag fick ett sms förut att mitt paket har kommit. Så jag ska hämta det sen. Vi kan hämta på vägen hem då. Ja, kan vi göra. Det är ju smart. Du var ju Vika Maxi förut, att du inte hämtade. Nej, men det var inte på där, det var på K. Jaha, jaha. Det var lite dumt. Men det var onödigt att du inte hämtade då, men ja. Ja, nej. Det var bestämt sommarkläder. Ja, jag har köpt en klänning, en blå tröja som såg fin ut och den rosa tröja. Spännande. Ja. Och nu är jag på med det här som jag köpte, som jag visade i någon annan vlogg jag köpte. Alltså känner man att alla vloggar köper du kläder, men jag köper aldrig något. Nej, du köper aldrig kläder. Ja. Nästa vlogg får jag ha köpt någonting då. Men du har köpt en ny telefon. Ja, det kan jag visa. Kolla här. Jag köpte en iPhone 12 för att... Så om ni såg den här bilen jag vaccinerade mig, så slutade min mobil funka helt. Så jag, alltså, jag var tvungen att köpa en ny. Ja, så du kan inte gå utan telefon liksom. Och sen tänkte jag, ju snåla med en 11. Eller inte snålt heller, men alltså köpa en billigare. Men då fanns det inte i affären. Så då köpte jag den här för att jag behövde verkligen en telefon där och då. Det var rätt. Men nu är den inte sprucken eller någonting. Det är väldigt skönt, för mina har varit sprucken så länge. Ja, det är sjukt. Och det var typ jag som gjorde sönder den också. Jag vet. Ja, men det är i alla fall skönt att jag köpte den nu. Men härligt här va? Det är jättehärligt. Sitta här nu och fika, då det är jätteskönt solen. Så härligt. Det kommer bli brun av det här. Ja.
Ja. Du hade ju använt brunt av solen förresten. Ja, men det är ju borta nu. Men ni kanske såg det i den här... Vad var det? Fruktvin. Sista att lämna frukten. Ja, du var väldigt brun. Så att om ni inte... Ja, så om ni vill se hur brun jag var så kan ni gå och kolla den. Fast jag tyckte att det syns så mycket. Nej. Det syns inte så mycket på video, det syns ju mer i verkligheten. Mm. Jag ser ju jättevit ut nu för det är så himla ljust. Men det blir så i solen. Åh, det ska skaka. Ja, men vi ska väl åka hem snart tror vi. Ja, vi ska åka hem och äta lunch. Då ska vi se på Robinson som vanligt. Klassiker. Men ni kan ju skriva vem ni hejar på, det kan vara lite intressant. Alltså jag hejar 100% på William. Jag med. Alltså det finns ingen annan jag hejar på. Alltså jag är helt på hans sida att han vill åka vinna. Men skriv vad ni tycker. Ja, det blir kul. Ja, vi ska ta lunch. Kolla vad gott. Men det låter jättemycket. Jag långt klippar gräset. Jag åkte upp nu till Sok och jag tänkte att jag ska ta en liten promenad eller försöka springa lite. Men vi får se vad det blir för något. Och jag brukar ju springa ändå hyfsat ofta. Inte jätteofta skulle jag inte säga, men ibland sådär. Men grejen är att jag börjar få ett jätteont med ben när jag springer. Alltså i såhär, på smalbenet eller vad man ska säga. Ja, ja. Och jag googlade lite på det och tydligen så är det en såhär benhinneinflammation. Och jag hade ju jätteont för kanske en månad sedan. Och då vilade jag och då försvann det. Och nu för några dagar sedan, eller några veckor sedan, så har det börjat komma tillbaka. Och grejen, jag vet inte vad jag ska göra åt det. Så nu har jag googlat lite på vad man ska göra. Och tydligen så ska man ju... Man ska vänta tills det har gått över. Och det är typ gått över, inte helt. Och så ska man springa på mjuk mark. Och då har jag åkt hit till Sok för att göra det. Men jag tänker att jag tar det väldigt lugnt. Och alltså i måndag, så jag kunde knappt gå för att jag gjorde sånt. Det var helt sjukt. Och om det är sån här beninflammation, alltså det är inget allvarligt eller så. Men grejen är att jag kommer tillbaka flera gånger. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men det står även att man ska liksom... Ta det lite lugnt, träna lite. Man ska inte bara sitta helt stilla. Då kommer det inte bli bättre liksom. Man ska ändå liksom ut och röra på sig lite. Så jag tänker att jag gör det. Men ja, det är jättefint väder och jag tänker att jag ger mig ut. Väldigt spännande. Vi får se om det blir bättre. Det har gått en liten stund nu och alltså det är så sjukt ont. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Det är ju ont i så här benhinnorna och jag så... Aj, säger jag bara. Och grejen är att det står att man ska vila. Men sist vilade jag så det försvann helt. Men då kom tillbaka efter någon vecka igen. Så alltså, jag vet inte vad man ska göra riktigt. Ni får gärna kommentera om ni har någon aning. För att alltså, jag vet inte. Nej, jag ska gå tillbaka till bilen nu. Och det är till och med ont när jag går bara. Alltså det är inte så okej. Ja, men jag tog en orienteringskontroll. När jag ändå var här. Så det var ju trevligt. Ja, men nu ber jag mig till bilen igen. Jag är på Coop nu i alla fall och jag ska hämta ut mitt paket. Så jag tänker att jag går in och hämtar det och sen så syns vi där hemma. Här är paketet och jag öppnar det. Det är tre grejer jag beställt. Det är två tröjor och en klänning. Jag hoppas det är fint, men det brukar vara fint. Får vi se här. Ja. En blå tröja, lite blommig. Det är sommarkläder jag beställt. En rosa tröja. Och den här klänningen. Oj. Och den här klänningen. Så jag testar det, får ni se. Okej, ni ser inte mitt ansikte. Okej, det här är första tröjan. Och jag tyckte det var jättefin faktiskt. Väldigt fin. Viola, någon kommentar? Jättefin, alltså jag tyckte det verkligen var fin. Så jag är jättenöjd. Alltså, jag har sån tur när jag beställer kläder. Jag blir alltid nöjd. Det är jätteskönt. Men vi tar nästa plagg. Ja, nästa plagg. Det är den här rosa tröjan. Ja. Titta vad fin. Det var liksom bara rosa tröja. Så det var liksom inte mycket att se. Men ja. Det var fin. Det känns som att den kommer passa bra till sommar liksom. Ja, men nu tar jag sista plagget. Och det är ju en klänning. Och det här vet jag inte. Ja, men jag testar så får vi se. Så den. Nej. Det kändes inte som mig alls faktiskt. Så nej. Nej, nej. Jag ville tycka om den men jag gjorde faktiskt inte det. Så jag får nog skicka tillbaka den. Åh, vad synd. Alltså jag ville tycka att den var fin men jag tyckte verkligen inte det. Det är synd. Nu står vi här vid kanotklubben och vi tänkte paddla lite. Mm. Vi kör K2 som man kör tillsammans. Ja, man sitter två stycken tillsammans då. Det blir bra att sätta allt för dagen på. Ja, verkligen. Det känns skönt. Mm. Så vi tar ut grejerna och sen så kör vi ett pass tycker jag. Det gör vi. Thank you.
Nu så har vi paddlat färdigt. Ja, det har vi. Kolla vad fint det är. Åh, det är helt spegelblankt. Ja, men det var väldigt trevligt och jag tänker att vi avslutar här och nu. Vi filmar som ni inte är med. Nej. Ni får absolut inte glömma att kolla serien som kommer nu på lördag.